Bönutrop, har du hört det? Ja, jag har inte hört det, men jag har hört diskussionen här i stan. Ja. Men du vet att det har hållit på i flera månader? Nej, det visste jag inte faktiskt. Vad tycker du om det? Ja, i och med att jag inte har hört det så jag är nog lite tveksam faktiskt till det, det är jag. Men å andra sidan, vi står vid domkyrkan här och får man plinga så hårt i domkyrkan så kanske man ska få ropa ut sina böner också. Så länge man gör det, ja, utan att man störs allt för mycket av det. Ja, alltså jag tycker inte om det här med religion överhuvudtaget, att man ska bli påtvingat någonting, utan det är frivilligt om man vill höra det eller inte. Så tycker jag. Do you know that they have a Muslim prayer call here in town? Yeah, actually, I do. Yeah. Yeah. What do you have? You heard them? I haven't, but a friend recorded it. So, yeah. And what's your opinion about it? I think it's really nice. I think it shows cultural diversity in the city and in the country as well. So. No problem then. No. Hit till Ulriksbergskyrkan kommer många som konverterat från islam. Hur reagerar de på bönutropet? Ja, det finns en del olika åsikter, men vi har också diskuterat mycket den andliga aspekten utav bönutropet. Vad innehåller bönutropet? Vad gör det med en stad? Och jag tror när det gäller just människor från Mellanöstern och från de här typen av länder där man kan uppleva ett starkt religionsförtryck, så rör det ju upp mycket känslor naturligtvis att höra bönutropet, och det är märkbart i vår församling. Mm.